Är ni laddade då, grabbar? Ja! Och det är till och med min pappa som filmar. Ja. Ja, då tycker jag att vi ger en jättestor applåd till Be Sporty! Vi kommer börja med att springa på stället. Vi kör igång! Bra! Det är viktigt att hänga på loppen så vi just får en lugn start på loppen och orkar med hela vägen. Oh.